Är du jätteglad nu? Jajamän! GT. En Grand Tourer. Just. Ja. Från McLaren. Exakt. Ja. Det här är McLarens förnuftiga bil. Är det så? Ja. Så det är den här du kommer gilla. Varför är det så jävla mörk skärm? Jag såg glasögon bara. Ja, det har jag. Ja. Så schweizisk choklad ska man inte ha här ändå. Kryp upp och lägga det där. Ja. Lägg det där själv. Jag se om man kan ha den som campingbil. Nej, det blir ingen bra campingbil. Ja, Lars då. Nej. Så, den är Så, aktiv. du, stopp. Men han tutar väldigt mycket. Men han såg inte ut att ha något att fira. Du ska tuta. Rör du en knapp till så får du gå resten av vägen. Är det klart? I vilket läge väljer man den här bilen? Om vi pratar pengar så är det här som en 911 Turbo. Otroligt vilken skillnad på uppskattning för fina bilar här mot hemma. Välkomna till Förnuft och känsla. Vi är i Jag vet inte. Genève! Genève är vi. Ja. Förvirrande. Ja. Vi är i ett fantastiskt vackert landskap med fantastiskt vackra vyer. Yes. Vi har en fantastiskt vacker bil. Vi är ju här, liksom, det är lyxens hemmastad nästan. Ja, ja. Och då har vi en GT med oss. Ja, en GT. Ja. En Grand Tourer. Just, Ja. Från McLaren. exakt. Ja. Deras svar på vad? Ja, så, de säger ju att det här ska vara nästan en Bentley Continental GT. Ja. Om man ska på långsemester är det Ja. den här man ska ha. Men man ska mer upp i Alperna tror jag. Mer upp i Alperna. Ja. Det är lite mer körmaskin. Men den är nästan lika rymlig som en V90. Är det så? Det här är McLarens förnuftiga bil. Är det så? Så Ja. det är den här du kommer gilla? Va? Vi får se. Ja, vi får se. Vi får se. Hörru du, den är ganska snygg i alla fall. Vad tyckte du om vårt helg i natt då? Jag tycker det var alldeles lagom. Det var ganska nice. Ja. Det Och, var tyvärr bara fyrstjärnigt, men location. ibland får man köra lite slamming. Det Ja, bara är du så. vänder runt på kameran får du se hur fint vi har det. Så vi har ganska bra omgivning här. Ja. Ja, det duger. Det duger. Du, berätta lite mer om bilen nu. Ja, vi måste kolla igenom. Vi börjar i bagageutrymmet först. Ja, det var kul. Vad Ja. kul det ska bli. Här säger McLaren att man får plats med 420 liter. Det är typ som vilken SUV som helst. Jag vill att du ska lägga det här. Kan inte krypa upp och lägga det där? Ja, lägg det där själv du. Det är 1,85 långt. Ja, Och de har jobbat med det här. För det här materialet ska göra så att det inte ska bli så varmt. Och så finns det också ventilation under. Så att det ska inte bli varmare än 40 grader. Men alltså, schweizisk choklad ska man inte ha här ändå. jag skulle vilja säga att man kan lasta mycket, men det måste vara långt och smalt. Ja, Ja. de påstår att man kan lägga 2 par 185 cm långa skidor här. Okej. Eller ett specialdesignat golfklubbset. Ja. Jag tror man ska ha ganska spända grejerna, annars kommer de fara rakt in här. Ja. Tror jag ska lägga med här. Tror du det funkar? Ja. Så, ska vi se om man kan ha den som campingbil. Nej, det blir ingen bra campingbil. Nej, det ser inte jättebekvämt ut. Det kan jag inte påstå. Alltså det är ganska mjukt. Men nej. Nej. Nej, sorry. 150 liter. Det här var lite mer normalt. Plats här. De här 150 literna känner jag lite mer användbara än de 490 bak. Jag håller verkligen med Ja. om det. Här kan man ha sin schweiziska choklad. Och här är AC-anläggningen. Det ser prydligt ut. Ja, men det är bra. Alltså, totalt sett så är det ju väldigt mycket lastutrymme för en sportbil. Ja. Jag gillar ju insteget att det är liksom ut. Så att man kommer in lätt så det inte ser bred tröskel. Så man kommer in bra. Men titta hur det blir under bilen. Så man måste tvätta underredet. Fast det är ju å andra sidan ganska lätt att tvätta här. Varje gång man är ute och kört på leran. Så då. Nu du. Då är vi på G. Alltså den här har aluminiumkaross. Och sen så samma kolfibermonokock som alla McLaren har haft sen Formel 1-bilen från 81 som heter MP4. Men det är det som är läckert med McLaren, att de är styva och lätta. Ja. Det är ju avsläckert. Ja, men det är det. Och sen så det som gör att de ligger lite speciellt på vägen, det är ju den här hydrauliska dämpningen som känner av med sensorer hur snabbt man kör och hur mycket du gasar och svänger och håller på. Så den nästan har lite flyt över asfalten.
Ja, den är jättemysig och skön att åka i. Alltså den är komfortabel. Men det blir ju också det som blir så här, fan. Det är en bil med 620 hästar och det är ditten och datten och dutten och supersnabb och värst. Men när man sitter i en så här, Det är lite blasé, en bil som går 0-100 på 3,2 sekunder, som toppar 326 och har lika mycket bagage som i en V90. Det är som att köra... Problemet med en sån här bil är att när man kör lugnt, vilket man gör 90% av tiden, det håller jag med om, så är det som att köra vilken annan bil som helst. Ja, det finns en basgång i motorn som liksom känns i hela chassit, tycker jag. Den har lite sådär. Men det är inte någon sensation. Nej, men det blir lite för förfinat. Ja, det är en skitbra bil. Ja, det är det. Och den är ju typ 1 miljon billigare än 720S. Men det förstår jag. Av någon anledning. Jag vet inte varför. Nej. Men den är så mycket mindre prålig ut. Alltså titta på all aerodynamik och det på 720. Det är ju en jävla skillnad. Ja, den är ju extrem. Den här, men vanligt folk som inte sett den här 720 och ser den här tycker den här är alltså den... Vem köper den här då? Jag vet inte om det är budgetgrejen. Jag tror inte det är budgetgrej. Jag tror man köper den för att den ska vara diskret. En diskret McLaren. Så vill man ha en diskret McLaren? Ja, det är det. Exakt. Därför är det en liten motsägelse. Ja. Det är ju precis det jag säger. Att det här är en diskret McLaren. Den är tyst, den är lugn, den är fin. Sen går den som ett helvete om man börjar gasa. Men McLaren-kunden den som liksom, nej men jag vill inte synas. Ja, den här lacken har ju lanterna lila heter lacken. Och den sticker iväg. Alltså, vi såg en som var svart, den var mycket tråkigare. Den här är så mycket skojigare att se på. Ja. Så att jag tror att man vill ju ha en extrovert färg som säger, här kommer jag ändå. Ja, men köper man den här då? Vad kostar den? 2 millar? 2,1. Ja. Den väger nästan 600 kilo, så den väger ju mer än... Men man känner inte det när man kör normalt. Nej. Inte på något sätt. Nej. Men den är ju snällare. Men den här är inga problem alls att sitta och åka 200 mil i. Nej, verkligen inte. Det går hur bra som helst. Jag har åkt faktiskt en 12C från Woking till Monaco. Det gick jättebra det också. Ja. Det var inte så här, vi fick ha väskorna i en följebil. Så var det. Men det gick jättebra också. Men den här är ju säkert mycket, mycket bättre. Vad fan, vilken kategori hamnar den här bilen i? Om man ska ha en supersportbil, köper man den här då? Nej, jag tror inte det. Nej, det tror jag inte. Om man ska ha en superglidare, köper man den här då? Nej, jag tror inte det. Om man inte, är det här en bil för märkesfantasten? Alltså, jag försöker klura ut vem fan är kunden på bilen. Alltså, de säljer ju av den, så naturligtvis finns det kunder. Men jag kan inte riktigt placera den i något bra fack. Alltså, det finns ju många som tycker att de här, till exempel 720 och så vidare, är lite stökiga att ha i vardagen. Ja. Så du är rädd för att du ska köra på en trottoarkant. Du är rädd skulle du vara mindre rädd i den här? För den här har högre markfrigång. Den har en 45 grader vinkling fram, 110 mm markfrigång och lyftläget, en fin knapp där, så man har 30. Så det är ganska bra. En Volvo V90 har 153, så det är nästan som närmar sig en vanlig bil. Ja. Så att den är lättare. Och den här känns smalare att köra. Bilen är smalare än 720. Så att den känns lite nättare i stadstrafik. Ja. Men om det nu räcker för att man ska gå loss på den här, det är en sak. Jo, fjädringen. I att en bil som är lätt behöver inte ha så hårda fjädrar, alltså rullar den väldigt bra. Så att den blir bekvämare egentligen. Lättare bilar blir bekvämare oftast. Men jag håller med om att en tung bil som har det här gunget, det här flytet med all vikt, som en Continental GT till exempel, det ger ju en annan lyxbilskomfort. Ja. Som kanske är ännu najsare än den här som är bara väldigt, väldigt bekväm. Ja, jag gillar bilen. Jag skulle lätt kunna leva med den. Ja, men definitivt. Men jag tänker det, när man har alla alternativ framför sig, i vilket läge väljer man den här bilen? Om vi pratar pengar så är det här som en 911 turbo. Ja. Och då är det för sig, ska man åka långt i den här bekvämare? Mycket, mycket bättre. Ja, det här, komforten i den här är en jävla skillnad mot 911. Turbon är ju kanske... Den känns liten, men den känns liten i jämförelse med den här, tycker jag. I alla fall när man sitter här. Vet du, en sak jag stör mig på med alla McLaren jag har kört? Nej. Det är att jag inte tycker att jag har tillräckligt mycket plats för min vänsterfot. Okay. Jag sitter med vänsterfoten invriden mot bromspedalen. Hjulhuset går in helt gärna.
Har du tänkt på det? Nej, jag tänkte inte så mycket på det. Man sitter liksom... Jag vill kunna stödja ordentligt med vänstern om man ska köra aktivt. Och jag tycker man sitter med den vriden lite. Jag vet inte fan. Sen, för stora fötter. För att vara en långfärdsbil så har jag ett klagomål. Jag tycker att en långfärdsbil ska ha en bra farthållare som är adaptiv. Den här har en farthållare som bara sätter hastighet. Det är alltså, nej. Inte för 2,1 miljoner. Det måste den här ska man köra supersportbilar med adaptiv fart? Ja, på autobahn eller inte autobahn. Men alltså jo, det kan du också göra. Men bara du ska sitta och åka. Då är det väldigt skönt att den kan liksom bromsa, gasa och så vidare. Så att den ska ha lite sådana här system ändå. Om man nu ska kalla den en GT kanske? En GT ska ha lite... Nu kan ju GT betyda 10 miljoner olika saker. Så att, den här blir ju... Det är en bil som man kanske... Du kan ju liksom åka långt och sen kommer en kurvväg så har du väldigt skojigt. Ja. Så den har helt sjuka prestanda. Ja. Den går ju som fan. Den går hur bra som helst. Och jag gillar interiören som är väldigt speciell. Men interiören säger ju inte lyxbil. Interiören säger fortfarande sportbil. Interiören säger sportbil, ja. Absolut. Men varför är det så jävla mörk skärm? Jag såg glasögon på den. Ja, det har jag. Ja, jävlar var den mörkas ner av solbrillorna. Men det är att du har polaroid. Jag har inte det, så det går bättre för mig. Nej, men har inte de flesta det? Jag vet inte, jag beställde utan bara just för det. Det var extremt jävla förnuftigt, eller? Verkligen. Jag gör en launch, ja. Ska jag launch då? Nej. Så aktiv. Du, stopp. Backseat driver. Man någon fotbollsmatch eller något? Hon är glad. Hon är jätteglad. Fast hon höll på att krocka också. Hon åker en liten Peugeot 107. Så glad är hon. Ja, man kan vara glad när man åker ett Peugeot 107. Faktiskt. Ja, det har inte med saken att göra vilken bil man åker. Nej. Inte ett smack. Inte ett smackaloo. Hon såg väldigt finklädd ut. Hon kanske har gift sig. Tror man åker runt på ett varv i sin 107. I sin 107. Det är samma med moppen där. Han tutar väldigt mycket. Men han såg inte ut att ha något att fira. Du ska tuta. Rör du en knapp till som har med så att säga föraren att göra, typ launch, tuta, växlar, så får du gå resten av vägen. Är det klart? Har vi förstår vi varandra? Ja, okej då. Okay. Herregud. Hon ville ha lite tutning. Jo, men hade du kört bilen så hade du fått tuta hur mycket du ville. Okay. Nu sitter jag här och kör bilen. Tutan är min. Launchkontrollknappen är min. Okej. Den här delen av bilen. Okej. Här. Använd fönsterhissen hur mycket du vill. Tack. Upp och ner. Jag kan trycka på knappen till handskfacket. Den kan du trycka på knappen. Jag blir nervös. Jag känner att jag måste sitta och bevaka alla knappar. Helt plötsligt slår du väl i någon jävla växel så att bilen bara studsar iväg. Eller lägger i backen för att du tycker det var roligt. Det finns en här James Bond-knapp. Ja, precis. Du vill ha frågor? Ja, jag vill ha frågor. Ja. Då ska vi se. Vilken bil konkurrerar den här bilen med? Frågar Dan. Det är precis det vi satt och diskuterade. Ja, nej men den... Vad fan konkurrerar den emot? Vad säger McLaren själva? Bentley. Men det är helt olika bilar. Nej, ja, absolut. Det går inte att jämföra på samma dag. Den bilen vill man glida med. Den här bilen vill man trots allt åka fort och långt med. Ja. Och sen så sportköra med. Precis, fort och långt. Det var en Cullinan. Det är mycket fina bilar här. Danne, vad som gör Alrik till en bra reskamrat under bilsemester, det kan inte jag svara på. Nej, det kan jag i och för sig svara på. Det kan inte jag heller. Jag kan svara på det. Och du kan svara på det själv? Ja. Vad ödmjukt. Ja, låt höra. Jag är med på ganska mycket. Alltså jag blir inte så här sur så fort. Och det kommer gå bra det här. Jag har en positiv attityd. Ja, och det ser du som positivt. Skulle vara tvär och sur bara. Åt helvete, nu är inte mer längre. Nu skiter det här. Den här oövervinnliga optimismen är ibland underbar och ibland är den lite jobbig. Ja, det beror på situationen. Exakt. Ja. Är engelsk kvalitet detsamma som charm? Är det något positivt under engelsk kvalitet? Ja. Nu vet jag inte om det finns något som heter engelsk kvalitet längre. Nej, det har ju funnits det. Ja. Alltså grejen är det att vi har ju kört de här bilarna några dagar nu. Det har inte varit något problem med bilarna överhuvudtaget. Nej, det har inte varit. Sen vet man inte vad som händer om 1 år, eller 2 år, eller 3 år. Men vi har ju inte haft några problem alls. Och de känns ju ganska solida. De känns bra. Måste jag säga. Är det här vi ska in? Nästa. Borde McLaren bygga en billigare sportbil?
Alltså, jag tycker det på sitt sätt, men de har ju en begränsning i fabriken på runt 5-6 tusen bilar. Ja, så att börjar de bygga billigare så tjänar de mindre pengar. Så att jag tror att de kommer att ligga någonstans. Varför ska de bygga en billigare för? Nej, kan inte ett märke få vara exklusivt? Jag tror de ska ligga här. Jag tror också att kunderna på McLaren uppskattar det. Ja, jag tror också det. Jag tror inte det är samma. Lambo ska inte bygga någon bil som kostar 399 000 spänn. För då kommer de tappa alla kunder som är där. Inte 1 miljon. Nej, jag tror att det kan hålla sig på de här dyra faktiskt. Jag tycker inte nej. Jag säger svara nej. Jag tycker de gör det rätt som de gör det. Det tycker jag också. Den här började inte ens låta när man satte den på. Nej, vi har inte hört. Jo, i morse hörde vi det här konstiga. Alla McLaren-bilar har det här konstiga ljudet som ibland kommer som är som en liten mygga. Och det är pumpen till hydraulsystemet. Ja, som man tror är ett missljud. Ja, och det kommer ibland och försvinner ibland. Och det är lite irriterande i en bil för över 2 miljoner. Det här kan jag också tycka är väldigt konstigt. Nu satt jag den i raceläge. Ja. Och den var uppe på 3ans växel innan vi var uppe i 30 km i timmen. Det är aktiv. Så, nu ska du se. Du tryckte på en knapp i alla fall. Att du inte kan ge fan i knapparna. Du måste trycka på aktiv. Tryck på aktivknappen. Ja, exakt. Så kan du göra. Du kan säga till mig så här, tryck på den där knappen kanske. Vad säger du om det? Ja, jag provar aktivknappen för att se. Ja, okej. Då provar vi aktivknappen. Bra. Nu gjorde vi det på rätt sätt där. Då var det en manuell och det vill vi inte ha. Testen var ju att köra på automat. Nu står den ju på race i bägge. Men den ligger inte kvar på växlarna någonting i alla fall. Ser du? Och det är inte så att den växlar ner när jag gasar heller. Aktiv igen nu då. Ja, men då blir det manuell. En Continental GT eller McLaren under MC? För mig? Ja, nu är det ju en orättvis fråga. För Continental GT är typ en av mina absoluta favoritbilar. Ja. Så det blir en Bentley. För mig blir är det självklart. Ja, alltså det är en jäsigare. Jag har ju mycket skojare bakom ratten den här. Mycket skojare. Ja, men det är helt olika saker. Ja, det är helt olika saker. Ja. Men för mig är Continental GT självklar. Okej, en McLaren. Och för dig då? Ja, men det är svårare för mig. Alltså, för att jag älskar ju att köra bil. Och det gör jag ju inte i McLaren. Eller en GT'n. Gör du inte? Jag kör ju inte. Jag åker ju bil. Den är tung och stor. Och, alltså, tycker du det om den nya? Alltså den är jättefin, men den är tyngre än den här. Ja, den här har mycket mer input. Ja. Men alltså, skulle jag bara glida ner till Rivieran skulle jag ta en Bentley också. Ja. Vad kan få dig att välja en McLaren, undrar DD? Frågan. Vet du, om jag har... Nu har ju inte jag så att jag har massor med bilar. Jag har ofta en eller max 2. Och jag har ju sagt att nej, jag ska inte ha några 2-sitsiga bilar mer. Nej. Jag vill kunna ta med barnen, jag vill inte köra dem en och en om vi ska någonstans och så vidare. Så att mera hur bilarna ser ut än att jag skulle ha något emot varumärket. För jag liksom, McLaren har växt på mig lite under de här dagarna och jag gillar dem. Men det är inte min typ av bil. Rätt upp och ner. Om de gjorde en 2+2 då? Ja, då börjar vi snacka. Ja, då börjar vi definitivt snacka. Och sen är det så här, de är för tillrättalagda. Och så är det. Även 720 är för tillrättalagd. Man måste blåsa på raka rör och busa till det. Då jävlar börjar det hända grejer. Jag håller med om att de är lite för snälla. De är lite för snälla. Laid back. Jag vill känna, när jag sitter och åker en sån här bil, 2 miljoner för mig är sjukt mycket pengar. Ja. Jag har köpt den. Jag har köpt en sportbil som går fort. Den ska vara lite fräsig, den har ballack. Vet du, jag vill fan att folk ska märka när man kommer. Och jag vill känna att jag sitter i någonting med massa pulver. Så jag vill att det ska höras. Jag vill att det ska puffa lite i avgasröret. Jag vill ha det där. Ja, men den ska vara lite mera... Det ska vara lite mer sådär. Ja, lite mer muskel. Ja. Jag gillar bilen. Jag tycker den är för återhållsam. Jag skulle lätt sitta 200 mil i den. Yes. Inga problem. Men skulle jag köra den här bilen, eller ha den här bilen, så skulle jag bomba på med avgassystem och dutt för att få lite liv i den. Fan, jag säger ju det om alla jävla bilar. Ja, jag säger det. Varenda. Men vad fan, kan inte någon biltillverkare bara göra en bil med lite fjong i? Men sen finns det kunder och människor som gillar det diskreta. Och då är den här alldeles jävla utmärkt. Den är mycket bekvämare än vilken Porsche du än sätter i den här klassen. Ja, det håller jag med. Garanterat. Det håller jag med om. Och den ger också mera, tycker jag, än en Porsche. Alltså, om du sätter den här diskret så har du en ganska skruvad skala. Ja, men jag tänker utifrån, du köper en supersportbil. Exakt. Då är den diskret. Ja, då är den diskret. Men alltså, den är inte diskret jämfört med en Ford Mondeo.
Men den är diskret för en supersportbil. Ja. Det är ändå en 620 hästars superlätt dunderbil liksom. Ja. Jag ger den här bilen 7 points. 7 poäng. 7 points. Jag ger den här 4,5 i klassen. Ja, varför inte? Vad sägs? Var inte det bra? Vi har redan konstaterat att Alex poängsystem är det konstigaste i hela världen. Men vi godtar det. Och ditt är det enklaste i hela världen. Mitt är det bästa. Ja, men så är det. Ja. Så får det bli. Så är det. Nu ska vi njuta av lite lyx här i Genève. Jag tycker vi åker en sväng längs streetarna och raggar lite. Se vad som händer. Vet du, jag måste säga det här. Ja. Vi är i Frankrike och Schweiz och kör de här bilarna. Ja. Otroligt vilken skillnad på uppskattning för fina bilar här mot hemma. Alltså skillnaden är enorm. 2 poliser har kommit fram och liksom stopp. Och så har man tänkt oj, nu ligger man illa till. Bara, gud vilken snygg bil. Och så bara berömmer de den. Av alla som har stått och tagit kort längs vägen så är det jättemycket tjejer. Det ser man aldrig hemma. Och man ser aldrig någon på det sättet så uppenbart, om det inte är barn, för de har inga sådana filter. Nej, men en vuxen människa hemma, det ska vara liksom... Här är det bara, jävlar vad jag uppskattar vilken fin bil du har. Gud vad kul, grattis. Jag håller med. Helt annan mentalitet här än hemma. Ja. Och det gör mig arg på hur det är hemma. Men vad beror det på? Vad är det som gör att inte vi kan uppskatta fina bilar hemma då? Är det är jantelagen. Avundsjuka? Det är jantelagen, 100%. Men fanns det mer fina bilar hemma skulle man kanske inte bli så här jantelagig, eller? Jag vet inte. Jag tycker bara att det är en enorm skillnad. Det är en enorm skillnad. Och jag gillar det här mycket mer. Ja, jag med. Så ser man en fin bil... Varför måste det vara så jävla tjafsigt liksom? Jag tycker den där är skitball. Grattis! Ja. Det behöver inte vara en kamp om du har något inte jag har. Gud vad jobbigt. Nej, det är avundsjukan som gör att vi inte vill... Det är avundsjukan som gör. Och poliser kommer fram och istället för att liksom vara så här, nu tar du lugnt. Så bara, jävlar vilken snygg bil! Skitroligt. Vi hade den här alldeles nyss som var inne och tittade på bilen och pilla och grejer. Det var jätteroligt. Ja. Så tänk på det där hemma. Var inte så jävla inskränkta. Njut av allting som är bra. Ja, exakt. Vilka härliga slutord. Man mår ju sämst själv om man inte kan njuta av det som är bra. Ja. Och man ska inte vara avundsjuk. Njut av allting. Ja, du har säkert jättebra saker i ditt liv också. Ja. Du vet inte vad den där stackaren som sitter i den där bilen har gått igenom för att få den. Eller vad han har varit med om i livet. Nej. Han kan ha ett helvete. Exakt. Sluta vara avundsjuk. Det är ingen idé. Gud vilka härliga slutord. Nu åker vi hem. Hej. Alltså, när vi kom hit så stod det en vit GT här. Ja. Jag tycker den är mycket elegantare. Ja, det blir en annan bil. Den känns lång, den känns mycket elegantare. Det blir helt plötsligt en helt annan bil av någon anledning, bara på grund av en ny färg. Och den har kolfiber. Den ser mycket coolare ut i vitt. Mycket coolare. Så har du kolfiberpaket, lite lättare, men alltså den är mycket snyggare. Så att, den här hade fått högre betyg av mig. Exakt. Ja, det tycker jag. Ja, faktiskt. Jag vet inte om jag kan ge den en högre betyg. Det går inte riktigt. Nej, men jag kan ändra. Vad gav jag den? 7,5? 7,5. Ja, du får en 8 nu. Ja, jag tycker på grund av färgen. Ja, jag ger en 5 då, för jag tycker att det här var så snyggt. Det här var skitmycket snyggare, vilket är helt otroligt att en färg kan förändra hela bilen. Jag tycker verkligen att det gjorde det. Vi såg en svart och den såg så Ja, lite för diskret. Och den här smäller till på ett helt annat sätt. Elegant. Ja. Vi gillar Bra, då fick den lite bättre betyg. Vilken tur. Ja.